Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag är det dags att testa Kaja Cosmetics nya serum foundation. Och jag är så taggad, alltså budbilen kom för 2 minuter sedan när jag filmar in den här, och jag kommer att redigera och lägga upp den idag. I'm so excited. Jag har inte ens öppnat paketet än. Jag vill inte visa min adress på framsidan, så jag ska bara slita av den här. Så, I'm so excited. Kaja Cosmetics har alltså släppt en ny Dewy Foundation, en ny Serum Foundation, och I am very excited. Jag tror att ni minns det som jag kallar den stora katastrofen när Kaja släppte en foundation sist. That was not of my liking. Och nu kommer ju då hälften av er, vi ska se här, och få en stroke. För att jag har beställt den igen. Det här är alltså den gamla foundationen och concealern. Och jag tänker, om ni vill det, ni måste lämna en kommentar om det här nere, så kommer jag göra ett halva med den här nya nya serum foundationen, och versus den gamla liksom, ett matt versus lystrigt ansikte med Kaja. Vill ni ha en sån video, let me know, och jag kommer göra det. Okej, okay, så, men den här ska vi inte prata om idag. Jag har köpt den här igen nu då i 2N, men de kommer jag inte använda idag. Sen har jag också köpt en ny sponge till den videon i så fall, så jag kan använda samma svamp på båda sidorna. Sen fick jag också ett litet test att se på deras perfume, eller deras kräm till perfume kanske. Okej, okay, iväg med den. Idag ska vi alltså fokusera på det här. Det här är Kaja Cosmetics Dewy Drop Serum Foundation, och alltså jag kan inte ens, jag är så taggad. Jag är så taggad och jag har så höga förväntningar. Alltså, såg ni Biancas YouTube-video med Vanessa eller? När hon pratar om den här. Alltså, för det första så beskriver Bianca den här som att det är livets bas. Jag ska bara se om jag får upp den här. Och jag hoppas verkligen att jag kommer tycka om den här. Okej, okay. Låt oss öppna den här då. Standardkartongerna, de här silvriga. Oh, det här är alltså den färgen jag valde, 20V. Ser ut som att den kommer funka bra. Och sen så köpte jag också, på Biancas rekommendation, på hennes story och så, en mörkare, åh, den här kommer bli så bra som mig, på mig som bronzer. Det här är 40V. Jag vet att jag pratar fort nu hörni, I'm excited. Innan vi hoppar in i den här videon, välkomna hit, jag heter Margareta, jag gör skönhetscontent året runt. Och vanligtvis så tävlar jag alltid ut alla släpp som Kaja har i YouTube-videorna där jag testar nyheterna. Men eftersom det här är foundations och jag vill liksom inte, svårt att tävla ut foundations, så har jag bestämt mig för att tävla ut 2 stycken 1000 kronors presentkort på Kaja. Jag har redan fixat dem, så de är på min mail. Jag kommer alltså att ge en, ja, det är presentkortet som de säljer på hemsidan, 1000 kronor styck till 2 utav er, så 1000 gånger 2. Så det enda ni behöver göra är att följa mig här på YouTube, trycka på prenumerationsknappen alltså, och lämna en kommentar. Mycket, mycket simpelt. Jag lämnar alla, vad heter det, alla regler, om man ska säga, förtydligande i min beskrivning. Men nu ska vi inte tjata mer, utan vi ska direkt hoppa in den här. Så jag sätter bak mitt hår och så kör vi igång. Vad påstår då Kaja Cosmetics att det här ska vara? Jo, jag ska läsa på kartongen. Det står alltså att det är en hybrid foundation som är både hudvård och smink i ett, vilket betyder att den ska ge mycket näring, och det är där också lysten och så kommer ifrån. Kollar man på ingredienslistan så finns det en hel del saker som vad ska man säga, ger det. Till exempel glycerin är väldigt återfuktande och binder fukt i huden och så. Men det är också en del saker som är kanske lite potentiellt uttorkande. Det betyder inte att det är det, men jag ser det verkligen. Även om de marknadsför det som en skincare och hudvårdshybrid, så tycker jag sällan att det är så. Jag tycker att det är en renodlad kosmetisk produkt. Produkten är gjord i Japan. Japan, Korea och så är väldigt duktiga på den här typen av produkt, så det tycker jag lovar, eller alltså det, ja, det bådar gott kan vi säga. Sen så då finns det några andra saker. Det står så här: this hybrid foundation, alltså hybrid foundationen då, är boostad med hudvårds actives, vad det nu är, för moisture, antioxidant properties och a healthier looking complexion. Så man ska alltså få en bättre hud av att använda den. I don't know man. Oh, och jag tror helt enkelt inte på den typen av claim. You do you liksom. Sen då så är det här som jag alltid tycker är så svårt med Kaja. Det var samma visa när de släppte It's Iconic Liquid Silk Foundation. Och det är så här nämligen att det står att den ska blurra huden, lite filtereffekt, och att den ska ge en välvettig natural finish.
Jag tycker att både Bianca och Kaja har dunder, alltså vet, de har döpt den till Dewy Drops, dundrat ut att den ska vara asåterfuktande, aslystergivande. Och sen så står det som beskrivningen att det är en velvety natural finish. Det är oroväckande för mig, för att jag är rädd att det blir samma sak som med Silk Foundationen, att den kommer se hella matt ut på mig, som är väldigt torr för redan information. Med det sagt vill jag också säga att andra ingrediens, alltså ingrediens nummer två, är mica, och det är inget fel med det, men det är någonting som skimrar. Så I am very excited. På halva ansiktet först så ska jag applicera Kaja Cosmetics Red Carpet Prime, och jag kommer bara ta lite mer ett punkt. Jag tar det på den här sidan och jobbar in, så ska vi se hur skillnaden är. Jag har precis, eller här för en timme sedan typ, gjort om min hudvårdsrutin, tagit av mig sminket från dagen och är väldigt återfuktad och plumpad. Jag har verkligen boostat för att det ska bli ett så fint resultat som vi bara möjligen kan. Och sen har jag ju då givetvis blött redan en Kaja Cosmetics svamp, som för övrigt är så bra. Som ni ser på den här Red Carpet Prime, jag har ju light-varianten, så är den väldigt skimrig och väldigt god. Och jag vill bara se, jag lägger ut resten på handen här känner jag. Jag vill bara se om vi kommer märka någon tydlig skillnad på sidorna. Okej, nu så. Okej, den här stänger vi då. Red Carpet Prime alltså, Glow Primer. Väldigt trevlig. Älskar också svampen ska jag säga. Jag kommer börja med att använda 20V, som är, jag kanske ska skaka den ordentligt först. Ni brukar alltid säga det sen, bara skakade de verkligen? Ja det brukar jag, eller det gör jag alltid med allting. Ska bara få byta ut det som är pumpen, och sen håller jag lite, det är ju deras grej med pumparna. Jag gillar inte deras pumpsystem så himla mycket. Sen så kommer jag börja på den oprimade sidan. Jag tar en pump först och ser vad vi, eller liksom en hel pipett. Oj, den är tjockare än jag trodde. Varför är den i en pipettflaska då? Man kommer ha svårt, det här vet jag av erfarenhet, det kommer vara svårt att få ut det sista ur flaskan när formulan är så pass tjock. Alltså den är inte tjock, den är bara tjockare än vad jag trodde. När den är så pass tjock så kommer det vara svårt i slutet i alla fall. Okej. Färgen 20V. Betydligt mörkare än vad jag trodde. Jag tycker också, det vill jag också ge Kaja en stor eloge för. Det här är en väldigt lätttäckande produkt, eller ska vara en väldigt lätttäckande produkt. Så det behövs definitivt inte samma shade range, du vet, som en 40 shades foundation. Och de har verkligen, alltså spektrat är väldigt jämnt fördelat. Alltså det finns lika många mörka som ljusa färger till exempel. Den här färgen är väldigt mörk. Den här kommer bli jättebra på mig i sommar, men jag hade definitivt behövt den ljusaste färgen, och det är faktiskt väldigt sällan som jag är den ljusaste färgen numera. Men så här ser den ut. Okej, den har ju i alla fall lyster. Vi behöver inte vara oroliga över det. Det här är alltså den oprimade sidan. En pump. Lätt, stark lätt täckning skulle jag säga. Skulle inte riktigt kalla den medium. Jag ska ta bara så här lite till, ni ser nu. Ser ni, en halv droppe. För att jag tänkte inte använda någon concealer här nu, för att jag tänkte att basen skulle få göra sin egen grej. Och jag stör inte eftersom jag vet redan tyvärr. Alltså det kan ha ändrats, men oj, här hänger en frans. Men sist jag testade concealern från Kaja så var inte det någon hit. Så jag tänker att inte att jag ska sabba det med det. Okej. Nu har jag jobbat in den här sidan. Färgen är bra, lite mörk, men det ser inte katastrof ut. Jättefin lyster. Jag ser inte, i alla fall inte initialt, ta en liten spegel närmare här, några typer av tårfläckar. Wow. Okej. I'm excited, den ser jättefin ut. Det här är alltså, jag hoppas verkligen att ni ser. Jag har 4K igång här på YouTube, så ni borde verkligen se all min textur och allting. Den är väldigt fin. Okej. Vi gör precis samma sak då. Jag ska bara ska bara byta. Jag förstår inte riktigt. Ändå droppar liksom på den här sidan. Jag flyttar bara ut det lite först. Annars blir det så mycket som åker in i svämmen. Ska vi se om den blir mycket lystrigare av den här primern, vilket det borde bli. Oj, den här är jättefin hörni. Okej, jag blir så glad. Det finns ju ingenting roligare i hela världen än att recensera någonting, eller i det här fallet testa någonting för första gången, där man bara ser att den är så jävla fin. Det finns ingenting roligare.
Jag kör upp här under ögonen direkt. Ibland släpper Kaja Cosmetics produkter som jag är så här. What is this? Hur gjorde ni det här? Och jag undrar på riktigt. Kolla min bas. Hur gjorde ni den här? Jag ska säga det att den är ordentligt dewy på eget håll. Nu är jag så taggad. Den är lite mer glansig på primersidan. Men den är fortfarande ordentligt glansig på den oprimade sidan. Och den är väldigt, väldigt fin. Det är så många som har frågat om den här videon så fort jag bara kan. Så idag kommer ni få bara ett första intryck. Och i dagarna här nu, närmaste, så kommer jag att göra ett wear-test på min Instagram och min TikTok. Så om ni inte redan följer mig där, kika in där. För det kommer ett wear-test där vi ser exakt hur den ser ut under dagen. Men än så länge, fenomenalt fin. Nu ska jag ta lite då utav den mörkare färgen. Och jag ska skaka den här också förresten. Det här är alltså den mörkare färgen som heter 40 V, och jag tror inte jag behöver så mycket mer. Den var mer pigmenterad än vad jag trodde. Precis, 40 V. Och sen så kommer jag bara att lägga lite grann där jag skulle ha lagt solpuder vanligtvis. Jag trodde att den här skulle vara betydligt mindre täckande än vad den är. Superfin bronsfärg på mig också. Den är väldigt, väldigt varm, den varma. Jag tyckte inte att 20V var dundervarm, bara varm. Men 40V är otroligt varm. Jag tänker när ni ska välja färg sen. Jag längtar, Kaja, snälla, att ni ska släppa både BB-sticket som jag absolut älskar också. Och den här nu då, i en neutrala färger också. Jag förstår att man kanske inte kan göra det direkt. Det här är ändå, måste jag säga, verkligen ett väldigt fint färgutbud. Ett nyanserat och bra liksom. Så, men wow, kolla min bas. Jag såg några snabbt på TikTok, jag försöker att inte titta på recensioner innan jag recenserar själv eller testar själv, men jag kunde inte låta bli. Jag såg att det var några som hade skrivit att de tyckte att den absolut inte var dewy. Alltså skojar ni eller? Den är så dewy. Och jag var så orolig, jag bara nej, nu blir det Silk foundationen eller It's Iconic foundationen gånger två, men alltså. Okej, den här är så fin. Okej, jag är så taggad. Wow, vad fin den är. Vi slänger på lite annat smink också. Jag tog fram två krämrås, de här är också jättefina. Jag tror att vi tar den här som heter Berry Smoothie. Och jag bara, jag tror att jag gör så här eftersom jag inte riktigt vet om den lyfter. Och målar på svampen. Och sen målar jag på mig. Jag hade lagt fram en bronzer ifall att jag kommer, nu slänger jag på min klänning. Om jag hade behövt det. Jag hade tagit fram den lösa bronsen som heter Loose Glow Bronzer i Florence. Jättefin också. Oj vad mycket rouge jag tog. Också super super fin. Men jag behöver ju absolut ingen mer bronzer efter 40V. Som sagt, jag hade förväntat mig att de här skulle vara betydligt lägre pigmentering. Jag såg också att Bianca hade sagt i sin video, eller om det var på Instagram, ja, whatever. Att den här var väldigt lik Giorgio Armani Luminous Silk. Och som en professionell makeupartist som har använt Giorgio Armani Luminous Silk ganska många flaskor ska jag säga, på ganska mycket olika människor, den är fan lik. Det var ett jävligt bold statement skulle jag säga. Att säga att någonting är likt liksom kultfavoriten Giorgio Armani Luminous Silk. Men det är den faktiskt. Jävlar vad fräsch bas jag har. Okej, jag kommer inte behöva någon highlighter. Det känner jag direkt, den kan vi bara tvär skippa. Men däremot så ska jag bara sätta ansiktet lite grann. Har redan sagt det 1000 gånger. Pudrarna är också något utav mina favoriter. Och jag tar en puff här, det här är LO Cosmetics puff. Den älskar jag allra mest. Jobbar in det lite i puffen så att jag inte har så mycket. Och sen sätter jag framförallt lite här under ögonen. Vill jag inte vara glansig. Precis på min näsrygg. Och under ögonen. Jobba in lite den. Och lite. Jag sätter bara lite för att jag vill inte vara hur glansig som helst. Och sen tror jag också lite här mellan brynen så att jag inte ser hur glansig som helst. Och när jag nu har mattat ner. Ja, vad gör vi då hörni? Vi använder Kaja Cosmetics That Dewy Look. Och gör oss själva lite dewy. Också en av Kajas bästa produkter. Okej.
Shit. Jag ska bara göra klart mina ögon så ska vi prata lite om basen och kolla vad vi mer ska göra. Sen måste vi såklart ha någonting på läpparna och jag kör ett av mina favoritläppstift ifrån Kaja. Det är Britney's Fave. Och jag tycker att den här formulan är, ljuvlig. Finns så mycket goda produkter ifrån Kaja. De har så stort utbud nu att jag hittar nästan någonting jag gillar i alla kategorier. Det finns en del saker som jag absolut inte tycker om och det står jag för. Men vi är också verkligen olika människor som inte gillar allting. Jag avslutar med lite grann att den här, puff, jag hatar den här applikatorn dock. Det här är Pinky Gloss. Cause I love being pink, de här är också jättefina. Jag gillar läppoljan, jag hoppades att de skulle släppa fler nu till sommaren. Men det kanske fortfarande kommer en sommarkollektion tänker jag. Vi är ju bara i april än så länge. Och där hörni, har ni basen. Nu ska vi prata om den. Ni kommer som sagt att få ett wear-test på min TikTok, Instagram. Men, wow. Jag måste säga det att jag är löjligt imponerad utav den här från Kaja Cosmetics. Alltså verkligen löjligt. Den har lagt sig lite under ögonen. Det är ingen concealer. Ja, en vanlig dag så hade jag inte haft den här under ögonen utan jag hade haft concealern där. Men för att hålla det true to Kaja så sket jag i det. Det är så mycket lyster i den här foundationen. Och jag vet inte, jag förväntade mig typ inte det. Det här kan vara... Nu säger jag det, är ni redo för mitt statement? Det här kan ha varit det finaste Kaja Cosmetics någonsin har släppt. Och då säger jag det som en person som har testat varenda släpp som de har släppt sedan, jag vet inte, 4 år tillbaka. Hur länge har Kaja funnits sen Kaja släpptes? Typ. Den är så fin. Den är faktiskt enormt fint. Är det någonting som jag har att klaga i är att de är sjukt tunga. Så att du kommer att hata att ha den här med dig någonstans. Det vet jag redan. Jag kommer aldrig att resa med den här. Inte ens kort. För att det här är tungt. Det är lyxigt dock och det är snyggt. Älskar ju inte heller pumpar. Det kommer göra att det blir lite avtänt. För det första så blir det ganska äckligt här uppe fort. Och det spelar typ ingen roll hur försiktig man är. Och när man väl kommer till slutet så kommer det vara svårt att få upp hela. Då kommer man få stå, ni vet, och skaka ur det. Och dela kanske inte är världens biggest deal. Men det kan vara värt att tänka på. Och framförallt notera till Kaja Cosmetics att man kanske någon gång ska tänka på förpackningen. Och om inte jag missminner mig också. Jag är lite så här, varför gjorde de det här valet när... När de släppte foundation förra gången, så här såg ju den ut för er som inte minns det, så har de ju en pump. Jag undrar varför valet är att man har gjort en pipettflaska. Är det för att det känns mer som hudvård? Är det för att det känns lyxigare? Var det svårt att få tag i pumpdelarna? Var det någonting med hållbarhetstänket? Alltså förstår ni, jag vet inte. Och som ni är bekanta så är inte jag på Kaja Cosmetics PR-list överhuvudtaget. Utan allt jag köper och testar från Kaja köper jag själv. Och därför så får jag inte den typen av information. Eller jag har inte heller den förutsättningen att fråga de frågorna. Men däremot så är det ju många som är det. Så ni kan ju givetvis, om ni själva vill veta frågorna på dem, så kan ni givetvis själva fråga Kaja. Eller fråga de människorna som ni litar på, som är, eller litar på, men de som är på PR-listan som ni tycker om liksom och följer. Jättefin foundation. Ser svin mycket fram emot och se hur den här håller. Det ser ut och känns som att den kommer att hålla bra. Jag har ju som sagt testat hundratals, kanske vid det här laget tusentals foundations. Och jag tycker att det är en ganska duktig avgörare vid initialt liksom. Jättefint. Är det någonting som jag ångrar mig nu är att jag inte köpte den ljusaste färgen också. Om den fortfarande finns kvar när jag lägger upp den här videon nu, så ska jag springa och beställa hem den ljusaste. Superfint, bra jobbat Kaja. Så glad att det var ett så lyckat släpp. Ser så mycket fram emot den här. Och som sagt, vill ni ha en video där jag gör hälften lyster, hälften matt ifrån Kaja Cosmetics, säg till, då gör jag det snart. Alltså jag kan göra det nästa vecka eller när ni nu vill. För att jag köpte som sagt foundationen för att jag tänkte att vi skulle göra någon typ av jämförelse. Och den videon kan vi också här på YouTube göra med wear test. Glöm inte också bort att jag tävlar ut 2 stycken presentkort, alla 1000 kronor styck, till 2 olika personer under videon. Alla regler för att delta står i min beskrivning. Och jag hoppas verkligen att ni, om ni inte vill testa foundationen, köp någonting annat från Kaja Cosmetics som ni tycker jättemycket om. Tack för att ni kikade på dagens video. Så himla rolig video verkligen. Så syns vi igen super soon. Okej? Okay?
Bra, då hörs vi igen nästa gång hörni. Hejdå.